Hej, välkommen till en ny video. Vår värld är vidsträckt med otaliga platser där man kan gömma sig eller gå vilse i dagar. Men det har också funnits människor som befunnit sig i de mest ofattbara situationer. Idag kommer vi att visa dig 20 bisarra platser där människor har hittats. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. 1984 klättrade ett team av franska bergsklättrare upp på Frihetsgudinnan i New York med hjälp av sugkoppar och rep som en del av ett PR-stunt. Det är dock olagligt att bestiga statyn, men Therese och Kumu, som vi ska prata om, var inte den första personen som försökte. Även om få har lyckats under det senaste århundradet, statyn är cirka 93 meter hög från basen till toppen av facklan. Så den 4 juli 2018 klättrade en kvinna vid namn Therese upp på Frihetsgudinnan för att protestera mot Trump-administrationens invandringspolitik. Särskilt separationen av familjer vid gränserna mellan USA och Mexiko. Hon satt vid foten av statyn i över 3 timmar, vilket ledde till att Liberty Island evakuerades. Till slut greps kvinnan av polisen och anklagades för 3 federala förseelser. Hennes klättring väckte blandade reaktioner från allmänheten, där vissa hyllade henne som en hjälte medan andra kritiserade henne för att utsätta sig själv och andra för fara. Nummer 19. Historien om Steven Kubacki kommer att hålla dig vaken om nätterna. År 1978 var Steven student vid Hope College när han försvann under en långskidsåkningstur i Saugatuck, Michigan. Steven var en erfaren skidåkare och planerade att bara vara borta i några dagar, men han återvände aldrig hem. Sökandet efter honom inleddes omedelbart men avbröts efter en vecka när inga spår av honom hittades. Efter 3 månader upptäckte en fiskare ett par längdskidor och ryggsäck som flöt omkring på Lake Michigan nära den plats där Steven senast sågs. Myndigheterna trodde att han hade fallit genom isen och drunknat och att hans kropp hade svepts bort av sjöns underström. Mysteriet började dock nystas upp i maj 1979 när han hittades liggande i gräset i Pittsfield, Massachusetts, cirka 1000 km från platsen där han försvann. Han hade inget minne av de föregående 15 månaderna och hans sista minne var av stranden vid Lake Michigan där han hade lämnat sina fotspår i snön. Steven hittades i konstiga kläder och med en ryggsäck full av kartor. Det finns många teorier om mannens försvinnande och återkomst, där vissa antyder att han led av minnesförlust. Andra trodde att han blev bortförd av utomjordiska varelser. Vissa har spekulerat i att Stevens upplevelser kan ha samband med Bermuda-triangeln, ett mystiskt område i Atlanten där fartyg och flygplan har försvunnit spårlöst. Nummer 18. Föreställ dig följande. Du vandrar i ett skogsreservat och njuter av den vackra naturen omkring dig. Du tar fel väg och plötsligt är du vilse, utan mat, vatten eller mobiltelefonsignal. Skogen är vidsträckt och du är utlämnad till den oförlåtande terrängen. Detta var exakt den situation som Amanda Eller, en yogainstruktör från Hawaii, befann sig i. Under 17 fruktansvärda dagar var Amanda tvungen att förlita sig på instinkter, sin tro och sin uthållighet för att överleva i Makawao Forest Reserve. Under hennes prövning svävade helikoptrar över skogen, men de kunde inte upptäcka henne på grund av det täta träd och vegetationstäcket. Amanda var tvungen att klara sig själv helt ensam i vildmarken. När hon gick genom skogen kände hon en röst som vägledde henne och berättade vilka stigar hon skulle ta och vilka hon skulle undvika. Hon litade på denna röst och fortsatte att gå. Även när det verkade som om hon gick djupare in i skogen. Och till slut, efter 17 långa dagar, hittades Amanda vid liv bredvid ett vattenfall i skogen och nära en klippa. Hon beskrev senare sin upplevelse som slutade med ett brutet ben som spirituell. Om du var strandsatt skulle du också lyssna på en röst i ditt huvud om den berättade vart du skulle ta vägen. Nummer 17. Ingen mobiltelefonsignal, ingen känsla av riktning och inget sätt att få hjälp. Det är en skrämmande situation, särskilt för någon i Peters ålder. Han var 75 år gammal när han försvann under en promenad i Brancaster, Norfolk i England. Lyckligtvis hittades han vid liv och välbehållen 24 timmar senare, tack vare modern teknik. Norfolk-polisens användning av en drönare spelade en avgörande roll för att hitta Peter. Polisen använde en drönare för att söka genom träskmarkerna i området och när de hittade honom kunde de vägleda räddningsteamet till hans plats. Trots risken för en tragisk utgång ledde polisdrönarnas agerande till ett positivt resultat. Nummer 16.
Utskovet vid Longhorn Dam i Austin, Texas är imponerande 11 meter högt och 680 meter långt. Den är utformad för att på ett säkert sätt leda bort överflödigt vatten från staden vid kraftig nederbörd. Den är dock inte avsedd för att rädda människor som hänger vid kanten. Före denna incident hade det förekommit andra fall där båtar på ett farligt sätt närmat sig utskovet, vilket ledde till krav på förbättrade säkerhetsåtgärder. Den 10 juni 2021 räddades en grupp vattensportsentusiaster från ett fall över dammens kant. Den skrämmande händelsen inträffade när gruppens båt närmade sig utskovet och fastnade i strömmen, vilket fick passagerarna att ropa på hjälp. Lyckligtvis anlände räddningspersonal snabbt till platsen. Vattenspotsentusiasterna var synbart skakade, men tack och lov klarade sig alla oskadda. Nummer 15. År 2004 orsakade en tsunami i Indiska oceanen den tredje största jordbävningen som någonsin uppmätts. Tsunamin färdades i hastigheter på upp till 805 km i timmen och nådde höjder på upp till 30 meter. Och där på stranden stod en 8-årig pojke vid namn Martunis. Han hade kommit bort från sin familj och svepts med av vågorna. I flera dagar var Martunis vilsen och ensam och överlevde på inget annat än regnvatten och torkade nudlar. Han tillbringade dessa dagar med att gråta och knappt orka hålla ut. Men mirakulöst nog hittades han av en grupp soldater som letade efter överlevande. De förde honom till ett sjukhus där han behandlades för uttorkning. Han tog senare hand om av Portugals fotbollslandslag. Han bar en fotbollströja med nummer 7, samma nummer som superstjärnan Cristiano Ronaldo bar när han hittades. Senare fick han möjlighet att träffa Ronaldo personligen, som blev rörd av hans berättelse och gav honom en signerad tröja. Nummer 14. Bella in the Witch Elm är en mystisk händelse som ägde rum 1943 i England och som är olöst än idag. I april samma år vandrade fyra pojkar i Hagley Woods nära Stourbridge när de upptäckte mänskliga kvarlevor i en hålighet i ett Witch Elm-träd. Kroppen låg på huk och allt som återstod var ben och några klädesplagg. Avsaknaden av identifiering väckte misstankar och en utredning inleddes omedelbart. Händelsen blev känd som Bella in the Witch Elm på grund av ett spännande graffitimeddelande som hittades i närheten och som löd: "Vem satte Bella i Witch Elm?" Graffitin spädde på mystiken kring fallet, men offrets identitet förblev okänd. Teorier och hypoteser dök upp, allt från spionage till häxkonst. En teori föreslog att Bella var en tysk spion som hade hoppat fallskärm i England och senare hittades och dödades av den brittiska motståndsrörelsen. Andra tror att offret var en lokal prostituerad som mördades av en av sina kunder. Ingen av dessa teorier har dock kunnat bevisas, och fallet är fortfarande olöst än idag. Nummer 13. Babu hade gett sig ut på en ensam vandring i ett försök att nå toppen av Kurumbachi-toppen i Malampusa, Kerala. När han klättrade upp för en brant och smal skreva halkade han och föll ner i en ravin där han fastnade. I över 24 timmar satt Babu fast i ravinen utan mat eller vatten. Han hade skador på ben och arm och var i akut behov av hjälp. Babus prövning förvärrades av de extrema väderförhållandena i området, med temperaturer som sjönk till så låga som 0 grader. Han utsattes också för regn och starka vindar, vilket gjorde hans situation ännu mer riskfylld. En räddningsinsats inleddes med hjälp av lokala myndigheter och den indiska armén. Räddningsteamet stod inför många utmaningar på grund av den svåra terrängen och det trånga utrymmet där Babu var instängd. De arbetade i timmar och lyckades till slut rädda pojken, varefter han fördes till ett närliggande sjukhus för behandling. Nummer 12. Gabriel Nagy var en man från Newcastle, Australien, som försvann den 21 januari 1987. Hans bil hittades senare i en nationalpark. Hans familj och vänner sökte efter honom, men han verkar ha försvunnit spårlöst. I årtionden förblev Gabriels försvinnande ett mysterium. Hans familj gav upp på hoppet och hade ingen aning om vad som hade hänt honom. Men så, 23 år senare, hittades Gabriel. Han levde under en ny identitet och han hade inga minnen av sitt tidigare liv, förutom märkliga minnesbilder som han inte kunde förstå.
Han diagnostiserades med dissociativ amnesi, ett tillstånd där någon förlorar minnet av sin identitet och sitt förflutna på grund av svår stress eller trauma. Det är fortfarande oklart vad Gabriel upplevde under de 23 år han var försvunnen. Vissa spekulerar i att han avsiktligt försvann och började ett nytt liv, medan andra tror att han helt enkelt glömde sitt tidigare liv. Vad tror du att sanningen är? Nummer 11. Richard Louis Pronecki var en amerikansk naturforskare och friluftsmänniska som är mest känd för sin självförsörjande livsstil i Alaskas vildmark. År 1968, vid 51 års åldern, lämnade han sitt hem i Iowa och flyttade till ett område i Alaska som heter Twin Lakes, där han byggde en timmerstuga för hand med hjälp av traditionella verktyg och material. Richard dokumenterade sina framsteg genom dagböcker och film och fångade varje ögonblick. Naturligtvis upptäcktes han av både turister och parkvakter, och han knöt genast vänskapsband med några av dem. Richards motivation att bygga sin timmerstuga för hand härrörde från hans önskan om en självförsörjande livsstil i harmoni med naturen. Han var djupt inspirerad av den naturliga skönheten i Alaska och kände en stark koppling till landet. Han ansåg att ett enklare och mer hållbart liv inte bara var bättre för miljön utan också mer tillfredsställande och givande. Han var dock tvungen att klara av tuffa väderförhållanden inklusive minusgrader, kraftigt snöfall och kraftiga vindar samtidigt som han befann sig långt från civilisationen. Nummer 10. I en bisarr händelse hittades en 29-årig man instängd i ett fettventilationsschakt på en kinesisk restaurang. Anledningen till att mannen bestämde sig för att klättra upp på restaurangens tak är fortfarande okänd, men det ledde till att han fastnade i två smärtsamma dagar. Efter att ha klättrat ner cirka 1,5 meter nådde mannen en böj i schaktet, vilket gjorde att han hamnade i en halvt hoppkrupen position med armarna immobiliserade ovanför huvudet. Desperat och oförmögen att röra sig började mannen ropa på hjälp, men hans rop dämpades av lager av härskenolja som omgav honom och höll honom fången i mörkret. Lyckligtvis uppte ägaren till ett närliggande företag honom och kontaktade myndigheterna. Att rädda den instängda mannen visade sig vara en formidabel utmaning för brandkåren, eftersom de vassa kanterna på axeln kunde ha orsakat allvarliga skador. Dessutom var han täckt av olja från topp till tå, vilket gjorde det svårt att dra upp honom utan att han gled ner igen. Efter timmar av planering lyckades det till slut få loss honom från schaktet. Nummer 9. Richard Hoagland verkade vara en vanlig hårt arbetande familjefar från Indianapolis, men i början av 90-talet började han bete sig märkligt, vilket tyder på osynliga problem. Den här mannen, som en gång ansågs vara energisk och vänlig, började tillbringa otaliga timmar i ensamhet, vilket orsakade oro för hans fru Linda. När han plötsligt försvann efter att ha rapporterat en falsk medicinsk nödsituation blev hans familj orolig, förvirrad och till slut förkrossad. Hans frånvaro ledde också till en rad ekonomiska problem som familjen kämpade för att hantera. Richard dödförklarades 2003 och Linda gifte om sig i ett försök att lämna det förflutna bakom sig. Men i en chockerande händelse hittades Richard 2016 efter att ha levt i Florida under den antagna identiteten Terry Szymanski, en man som hade dött i en fiskeolycka. I sitt nya liv hade han en fru, en son och till och med ett flygcertifikat. Detta avslöjande kom tack vare den riktiga Terrys brorson, som upptäckte bedragare när han forskade i sin familjehistoria på Ancestry.com. Under rättegången gav Richard en enkel förklaring till sina handlingar. Han ville inte längre vara en del av sin familj. Att fly från sitt förflutna verkade bekvämare för honom än skilsmässa och skyldigheten att betala underhåll till barnen. Rättssystemet fann honom skyldig till identitetsstöld och dömde honom till endast 2 års fängelse. Till Lindas stora förskräckelse. I slutändan stämde Linda Richard på 1,8 miljoner dollar för obetalt barnbidrag, känslomässigt lidande och skilsmässoförhandlingar. Och hon vann rättegången. Nummer 8. Christopher McCandless var en amerikansk äventyrare och resenär som blev berömd efter sin död 1992. Efter sin examen donerade han sina besparingar till välgörenhet, övergav alla sina ägodelar och gav sig ut på en självupptäcktsresa genom USA. Han inspirerades av författare som Henry David Thoreau och Jack London, som skrev om att leva i harmoni med naturen. I april 1992
gav sig Christopher ut på en avlägsen vandringsled i Alaska i hopp om att kunna överleva i naturen i flera månader. Han hade minimalt med förnödenheter och var illa förberedd för den tuffa vildmarken i Alaska. Han lyckades överleva i några veckor men dog till slut av svält. Hans kropp upptäcktes av älgjägare i en övergiven buss där han hade bott. Nummer 7. Detta är den skrämmande historien om en man som fastnade i ett smalt avloppsrör under parkeringsplatsen på Pulkovo International Airport i Sankt Petersburg. I videon ser vi en man som kämpar och vrider sig för att ta sig loss medan räddningsarbetare försöker få ut honom från hans instängda position. Enligt rapporterna försökte mannen rengöra avloppsrören när han fastnade och därefter drogs ut ur det smala röret utan tröja. Det är en händelse som verkligen belyser farorna med att ge sig in i trånga utrymmen utan ordentlig planering och utrustning. De potentiella riskerna med att gå in i ett trångt utrymme som ett avloppsrör kan omfatta minskade syrenivåer, giftiga ämnen i luften och risken för att fastna eller kvävas. För de som överlever är det en upplevelse de aldrig kommer att glömma. Överraskande nog utgör avloppsrör också en annan välkänd risk eftersom det kan dra till sig farliga insekter och ormar. Nummer 6. Den otroliga berättelsen om Tamis överlevnad till havs är den som kommer att lämna dig förvånad och inspirerad. Hon hittades 41 dagar senare på ett delvis förstört fartyg. 1983 gav sig Tammy ut på en resa från Tahiti till San Diego tillsammans med Richard. Men när de mötte orkanen Raymond mitt ute på Stilla havet förvandlades deras resa snabbt till en kamp för överlevnad. Under stormen förlorade Tammy medvetandet och när hon återfick medvetandet befann hon sig ensam på den skakade jatten långt borta från land. Tyvärr överlevde inte Richard stormen utan kommunikations- eller navigationsutrustning. Begränsat med mat och vatten och med ett skadat ben var hon tvungen att använda sina sinnen för att överleva. Hon tillbringade 41 dagar ensam till havs och kämpade mot uttorkning, undernäring och de oförlåtande elementen på öppet hav. För att överleva var Tammy tvungen att samla regnvatten, reparera fartyget och navigera jatten med hjälp av ett enkelt sjökort och stjärnorna. Mirakulöst nog räddades Tammy efter 41 dagar till havs av ett förbipasserande lastfartyg. Nummer 5. I ett försök att bryta sig in i ett hus i centrala Tucson fastnade en man i skorstenen, vilket ledde till en bisarr räddningsinsats av räddningstjänsten. När brandkåren anlände till platsen fick de använda sina problemlösningsförmågor och ta reda på hur de skulle få loss inkräktaren från hans prekära position. Vid det laget hade han suttit fast i flera timmar, men kom ut utan en skroma, rakt i armarna på polisen. Det är dock fortfarande oklart varför mannen bestämde sig för att ta sig in i huset genom skorstenen, men det är onekligen märkligt. Kan du föreställa dig att någon tar sig in i ditt hus genom skorstenen? Vad skulle du göra i en sådan situation? Låt mig veta i kommentarerna. Nummer 4. Fallet med Colleen Stan är en tragisk berättelse om fångenskap som fick global uppmärksamhet i slutet av 1970-talet. Colleen, som då var 20 år gammal, lyftade för att besöka en vän i norra Kalifornien när hon plockades upp av Cameron och Janice på en lyftarplats. Paret tog med sig Colleen till sitt hem där de förvarade henne i en låda i källaren. Under de kommande 7 åren tvingades Colleen leva i denna låda, ibland i upp till 23 timmar per dag. Under sin fångenskap utsattes Colleen för en rad fruktansvärda saker, men till slut lyckades flickan fly tack vare Janice som utvecklade mer sympati för henne. Hon tog flickan till busstationen, kontaktade hennes familj och återvände så småningom till sitt hem. Flickan bestämde sig för att inte prata med myndigheterna under de första månaderna. Men när Janice överlämnade sig själv till polisen åtalades Cameron och dömdes till 104 års fängelse. Nummer 3. Dr. William Horatio Bates märkliga försvinnande återkomst i augusti 1902 är en mycket ovanlig historia. Dr. Bates var en välkänd och förmögen ögonläkare i New York City, men en dag försvann han plötsligt och lämnade efter sig sin fru och ett bekvämt liv. Strax innan han försvann fick hans fru ett hastigt meddelande om att han var tvungen att ge sig av och att han snart skulle återvända, men det gjorde han aldrig.
Efter flera dagars sökande fick fru Bates ett brev från Storbritannien där det stod att en man som liknade hennes man hade hittats på ett sjukhus i London. Trots att Dr. Bates hade tillgång till ett stort bankkonto hävdade han att han hade lidit av hunger vid olika tillfällen. När fru Bates anlände till London kände hennes man inte igen henne och hade inga minnen av sitt tidigare liv. Kvinnan stannade i London och hoppades att hennes man skulle återfå sitt minne. Men två dagar efter hennes ankomst lämnade han plötsligt staden och försvann än en gång i Londons folkmyller. Mrs. Bates såg aldrig sin man igen. Hon hoppades på ett mirakel men avled till slut 1907. Dr. Bates dök så småningom upp igen, men på en oväntad plats. En vän kände igen honom och övertalade honom att återvända till New York. Mannen återfick dock aldrig minnet av sitt tidigare liv. Nummer 2. Räddningen av bebisen Jessica den 16 oktober 1987 är en anmärkningsvärd historia som berörde hjärtan hos människor runt om i världen. Den 18 månader gamla flickan föll ner i en övergiven vattenbrunn när hon lekte med andra barn på daghemmets bakgård. Räddningsarbetarna stod inför en enorm utmaning när de outtröttligt arbetade i 58 timmar för att rädda henne. Team av räddningsarbetare och lokala volontärer samarbetade för att borra ett schakt parallellt med brunnen där Jessica var instängd. De var sedan tvungna att gräva horisontellt genom täta stenar för att förbinda de två schakten. Jessica var vid medvetande under hela räddningsinsatsen och hennes röst, skrik, sång och hummande kunde till och med höras genom mikrofonen som sänktes ned i brunnen. Till slut på kvällen den 16 oktober 1987 lyftes hon upp ur brunnen. Flickan var täckt av smuts, men det viktigaste var att hon var vaken och vid liv. Människor runt om i världen drog en lättnadens suck. År 2011 rapporterades det att Jessica fick tillgång till en fond på minst $800,000 som upprättades efter hennes räddning och bestod av donationer från människor runt om i världen. Nummer 1. Ho Van Tan och hans son flydde in i det täta vietnamesiska djungeln 1972 efter att hans fru och två andra barn förlorat sina liv. I över 4 decennier levde de i avskildhet och förlitade sig helt på vildmarkens naturresurser för att överleva. Utan någon kontakt med omvärlden blev Tan och hans son skickliga jägare och samlare och tillverkade sina egna verktyg och vapen. Deras skydd var en hydda gjord av bambu och löv, kamouflerad för att smälta in i den naturliga omgivningen. De fortsatte att leva på detta sätt djupt gömda i djungeln, fram till 2013 då de upptäcktes av en grupp bybor som letade efter ved. De två var utmärglade, barfota och täckta av myggbett när de till slut hittades. Nyheten om upptäckten väckte stor uppmärksamhet i media och den vietnamesiska regeringen agerade väldigt snabbt. De förde Tan och hans son till sjukhuset för vård och återförde dem sedan till sin by. Trots den uppmärksamhet de fick ville Tan och hans son inte hamna i rampljuset. Allt de ville var att återvända till sin hydda i djungeln. Har du någonsin varit på en omöjlig plats eller har du någonsin gått vilse? Låt oss veta i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.